Västholm TV, 20 september, här är vi lite snabbjobb. Härlig morgon här på Karlsro. Först kommer 9 Points Charlie som haft en träningsperiod nu och gör comeback om cirka 2 veckor. Har väl även lite Frankrike-planer för han är vinter förhoppningsvis. Här kommer Armani Trott som ska ut på Valla på onsdag. Här kommer lyckliga Lotta. Hon ska även ut på onsdag. Gick ett bra lopp senast i British Crown. Här kommer nyförvärvet Premier League. Kom in här om dagen. Vi ska se om vi kan hitta på något med snabbloppen när vi inte med honom. Här kommer Gant Cobra som gör comeback efter en lite längre träningsperiod. Färjestad måndag. Lugnt lopp då, sen ska vi försöka sikta på V75 med vinter med han. Här kommer Akashushi D som har uppträtt onödigt trögt i inledningen av karriären. Han ska väl vakna till snart. Här kommer Ukino Vivier som har kommit hem från Frankrike, kvalade tisdags, startar inom kort. Här kommer Brio som har varit i en träningsperiod och börjar snabbjobba nu. Här kommer Tytech som har inte debuterat än men tänker debutera inom kort. Här kommer Shibur Knight. Han kan ni lämpligen se från ATG Live i tisdags till lopparkivet. Vad fantastiskt fin med segern där. Kommer tillbaks till nästa tur.